Detta är Trans Week of Awareness. Det är för oss som lever. Oss som kämpar varje dag för rätten till ett värdigt liv. För rätten till att vara oss själva, accepterade och älskade precis som en är eller som en vill vara. Under de senaste åren har det varit en ökad granskning i Sverige av våra existenser som transpersoner. Vården som vi får har djupt ifrågasättas och diskussion kring vem vi är har surrats. Slutligen har våra existenser själva ifrågasättas, men vi är här. Vi finns och vi kommer inte vara tysta. Därför har vi samlats för den här veckan med samtal, aktioner och reflektioner kring transpersoners liv och död. För dig som är en del av communityt hoppas vi att du kan känna att du inte är ensam. Vi är många och tillsammans kan vi ta oss igenom allt, även när det känns omöjligt i just den stunden. Och för dig som är här som allierad eller nyfiken hoppas vi att du kan få en blick in i vår värld, förstå våra erfarenheter och stötta oss i kampen framåt. Veckan anordnas med gemensamma krafter från Reclaim Pride, Context Press och Tidökommittén i samarbete med ABF och Västra Götalandsregionen. Under veckan kommer de allra flesta programpunkterna ske online och på kvällstid. Det mesta ska också vara på svenska. Direkt efter denna inledning visas föreläsningen Vad våra en värld utan transpersoner av Göran Rostam. Efter det följer Sam Hultins performance Torer som motstånd. På tisdag kommer temat vara självmedicinering med föreläsningen från Edvin Fondén med efterföljande diskussion på Zoom. På onsdag kommer Kontext presentera ett panelsamtal om den binära könssystemets historia. Dagen efter blir det ett till panelsamtal med Kontext, men denna gång om den könsbekräftande vården. Fredag den 20 november är Transgender Day of Remembrance. Dagen är en hyllning till de av oss som borde ha funnits med oss idag, men fallit offer för våldet och transhatet. Under hela dagen kommer det anordnas minnesstunder på gatorna runt stad och land. Så gå ut på gatorna och håll avstånd och ta med ljus och kritor för att hedra dem som vi har förlorat. Förlorat både direkt till transhatets våld, men också till transhatet som är inom oss själva. På kvällen blir det först brandtal, sång och poesi kring temat Transgender Day of Resilience. Därefter kommer det hållas en gemensam minnesstund för Transgender Day of Remembrance för våra förlorade transsyskon. För att stötta varandra och för att hantera alla de känslor som kan dyka upp under dagen kommer det att erbjudas under kvällen trygga rum, online såklart, för att vara tillsammans. Dessa rum kommer att vara helt transseparatistiska. Det vill säga att de endast är öppna för oss som är transpersoner. Tiderna för dessa rum är klockan 8 och klockan 9 på kvällen. Leo Gustafsson, kurator på RFSL Göteborg, kommer att finnas på plats för stöd vid behov under dessa tider. Lördag är sista dagen för inlämning av material till kortfilmen Minnesstund på gatorna som ska visas söndag klockan 7 på kvällen. För att läsa hela veckans program eller för mer information om de enskilda programpunkterna kan du gå in på vår hemsida transawarenessweek.se eller sök efter eventet Trans Awareness Week 2020 på Facebook. Där kan du också hitta länkarna till de olika online-arrangemangen. Tack för att du deltar och varmt välkommen. Hej, jag heter Göran Rostam. Mina pronomen är hen eller den och jag är förbundsordförande för RFSL Ungdom, ungdomsförbundet för hbtqi-personers rättigheter. Idag ska vi gå igenom synen på kön utifrån frågan vad vore en värld utan transpersoner?
Jag sitter i ett väldigt vintermörkt rum upplyst av lampor med en typ vit vägg bakom mig, en liten transflagga. Jag är klädd i svart och har mörkt hår uppsatt i en knut. Så idag ska vi gå igenom hur synen på kön och på transpersoner idag hänger samman med rasistiska och koloniala idéer. Vi kommer börja med att lägga en grund för vad det egentligen var som hände under kolonialismen. Men det här kommer inte vara en historielektion. Vi kommer ha störst fokus på dagens samhälle och vilket samhälle det är vi skulle vilja leva i. Jag tycker ofta att en lär sig bättre om en får tänka och diskutera istället för att bara lyssna. Så jag kommer be er pausa videon under tiden och fundera kring några frågor som jag ställer. Så tips är att ha någonting att skriva på i närheten. Okej, vi kör igång. Och vad är kön? Det är en fråga som ställs ofta nu för tiden och som får en massa olika svar. Men grejen är den att hur vi ser på kön och hur kön definieras har förändrats stort beroende på tid och plats i världen. Idag i Sverige, liksom i stora delar av världen, är normen en cisnorm och en tvåkönsnorm. Alltså föreställningen om att det bara finns två kön, kvinnor och män, som är helt olika varandra både till egenskaper och till kroppen. Och att alla identifierar sig med det kön som en tilldelades vid födseln. Men den här föreställningen den har inte alltid funnits. Det har inte varit det enda sättet att se på kön på. Tidigare, ungefär innan 1700-talet, så var det en enkönsnorm som vi hade. Idén var då att det bara fanns ett kön och sen så fanns det en liksom outvecklad version av det här könet som då skulle vara kvinnor. Och det är få, om ens någon, som håller med om den idén idag. Ändå verkar det vara många som är främmande inför att våra idéer och hur vår förståelse för kön faktiskt förändras över tid. Och ungefär parallellt med att den här enkönsnormen började ifrågasättas och förändras så gick Europa in i kolonialismens stormaktstid. Och den nya främsta teorin kring kön kom att bli starkt kopplad till de rasistiska teorierna som dominerade då. Idén var då att tydlig skillnad mellan män och kvinnor var det som var både mest utvecklat och mest eftersträvansvärt. Och eftersom då den vita rasen ansågs vara självklart mest utvecklad skapades nya könsnormer baserat på vithetsnormen. De här normerna gällde både egenskaper som beteenden och känslor men också själva könandet av kroppar. Så det skapades en självuppfyllande profetia där vita människors syn på kön bekräftade vita människors syn på ras och på den vita rasens då överhöghet. Så en väldigt kort sammanfattning av vår historia är att under kolonialismen så suddades kulturer och språk ut med andra förståelser kring kön än vad som passades in i den då vita europeiska förståelsen av kön. Det spikades istället fast en tvåkönsnorm världen över och den här tvåkönsnormen grundades i vithetsnormer. Nu kommer jag ställa en fråga, så var beredd att pausa kanske 5-10 minuter eller så långt som känns bra för just dig. Hur hänger dagens könsnormer ihop med de gamla föreställningarna om olika raser? Vi fortsätter. Vår historia är fylld av både våld och sorg för alla de som inte passat in i de smala normerna och förväntningarna kring kön och för alla de vars språk och kultur har förbjudits eller suddats ut. Men det skapar än idag problem och lidande. Att cisnormen och tvåkönsnormen ställer till problem för transpersoner och transkampen är nog uppenbart för alla. Särskilt för er som faktiskt lyssnar på alla olika seminarier under den här veckan. Vi måste dock fortsätta se sambandet mellan transfobi och rasism och hur de här maktstrukturerna delar samma grund. I Sverige så är det svårt att få fram fakta och statistik kring situationen för transpersoner som utsätts för rasism.
Det saknas rutin och också möjlighet. Det är liksom massa konstiga regler kring det här. Generellt kring att mäta utsatthet för rasism och rasistisk diskriminering. Och det här är någonting som Sverige har fått kritik för flera gånger, bland annat av FNs kommitté mot rasism. Men trots den här allmänna avsaknaden av statistik går det fortfarande att dra generella slutsatser från olika rapporter och undersökningar. Och vi kan också plussa ihop de här olika rapporterna med olika fokus. Till exempel en som har fokus på rasism, en som har fokus på transpersoner och så vidare. För att se hur situationen är för de som är dubbelt utsatta. Men något som är ännu viktigare är att lyssna på personer som faktiskt har erfarenhet av det här dubbla förtrycket. Och vi vet att minoritetsstress, att ständigt behöva vara beredd på olika typer av förtryck, skapar psykisk ohälsa, oavsett vilket förtryck det handlar om. Vi vet att både transpersoner och personer som är födda utanför Europa, vilket är det som liksom går att mäta i svensk statistik, diskrimineras på arbetet. Vi vet att hatbrott förekommer med både transfoba och rasistiska motiveringar. Så det säger bara sig självt att transpersoner som också upplever rasism utsätts i stor grad för båda förtrycken. Och att den då som dubbelt förtryckt eller med ännu fler erfarenheter av förtryck möter en massa skit i samhället är nog ingen överraskning för de flesta. Men däremot är vi inte alltid så bra på att kritisera och söka förbättringar inom transrörelsen. Och det finns två delar inom det här som jag tänker belysa nu. Det ena är den rasism som en möter inom transrörelsen. Och liksom övriga delar av samhället kan det vara både subtilt och till och med omedvetet. Men det kan också vara explicit med syfte att skada. Och att vara förtryckt som transperson är inget som hindrar en från att vara rasist. Eller från att få vithetsprivilegier. Och den andra delen, den handlar om hur samhällets syn på kön fortfarande kopplas ihop med de rasistiska idéerna som skapat vår förståelse för kön idag. Även om det är kanske få som skulle uttala sig på liknande sätt som de gjorde under kolonialismen och som de då motiverade de här olika könsnormerna på, så är det fortfarande svårare för transpersoner som utsätts för rasism att komma ut på grund av de här föreställningarna och normerna kopplat till ras och rasism. Vithet spelar fortfarande en stor del i hur kön förstås och framställs, hur det görs. Det gäller inte bara transpersoner. Vi kan även se det inom den feministiska kampen där till exempel vita kvinnors kroppshår hyllas som ett verktyg i kampen mot patriarkatet, samtidigt som icke-vita kvinnors kroppshår anses vara för mycket. Det handlar också om den bild av vem som är en transperson som hela tiden återskapas. Du kan prova att bildgoogla transperson eller icke-binär på ett valfritt språk, men jag har dock bara provat svenska och engelska. Och det absolut flesta som dyker upp i den här bildgooglingen kommer vara vita transpersoner. Att vara vit eller att passera som vit gör att den får ett större utrymme även som transperson att ifrågasätta könsnormer. Det här leder oss till nästa fråga, så var beredd att pausa om du vill göra det. Hur stort utrymme har du att bryta könsnormer? Och hur påverkas det här av din egen erfarenhet av att utsättas för rasism eller att slippa det? Vi fortsätter. Och nu har vi gått igenom hur cis-normen och tvåkönsnormen skapades. Och vi har reflekterat över hur det påverkar oss än idag. Men nu är det dags att drömma om vilken värld vi faktiskt skulle vilja leva i. Och i dagens debattklimat så ställs frågorna ofta: vad är kön? Vad är egentligen trans? Och ibland ställs de här frågorna oskyldigt. Och ibland med den då underförstådda meningen: vore det inte enklare om alla bara var cis? Samtidigt som många transfober drömmer om en värld där alla vore cis-personer, alltså en värld utan transpersoner, är vi många som drömmer om en värld där vi slipper tryckas in i olika boxar som inte passar alls.
Och de här begreppen cis och trans, det är ju liksom motsatsbegrepp som har blivit nödvändiga i en värld där vi förstår kön enligt tvåkönsnormen. I samhällen som haft en annan förståelse för kön har denna uppdelning sett annorlunda ut, om det funnits överhuvudtaget ens. Idag och genom vår nutida västerländska lins tolkar vi många av personerna i dessa kulturer som transpersoner. Vissa har behållit sitt språk kring kön och sin förståelse kring kön, trots att det många gånger har förbjudits ett försök att tydligare påtvinga den europeiska synen på vad som är korrekt syn på kön. Och andra har helt förlorat sitt språk. Oavsett hur gamla kulturer lever vidare eller inte, så har tvåkönsnormen i stort lyckats ta över hela världens syn på kön idag. Och det finns massa olika vägar framåt, det finns massa olika viljor kring vilket samhälle vi borde leva i. Vissa kämpar för att behålla tvåkönsnormen, men utan förväntningar på hur män och kvinnor ska bete sig och se ut. En del vill avskaffa kön som koncept helt och hållet. Några vill att varenda könsidentitet som finns officiellt ska erkännas. Och andra vill att bara ha ett tredje juridiskt kön som ett komplement till de man och kvinna. Men hur vi ser på kön är större än juridiken, det är större än politiken. Det handlar om något så abstrakt men ändå så tydligt som den allmänna förståelsen och den allmänna överenskommelsen. Alltså den sociala konstruktionen som kön är. Och precis som att definitionen av kön medvetet förändrades för att anpassas till och för att stärka de rasistiska föreställningarna som dominerade samhället då, så kan vi aktivt välja att forma om vår förståelse av kön idag. Det leder oss till vår sista fråga. Hur vill du att framtidens syn i samhället på kön ska vara? Tack för att ni har lyssnat. Hej, jag heter Sam Hultin och jag är konstnär. Och jag ska läsa en något redigerad version av en text som jag skrivit för en publikation som snart kommer ut på Jon Brunberg förlag i samband med utställningen Liquid Excess på Galleri 54 i Göteborg. Och texten heter Tårar som motstånd. Och för er som lyssnar på det här så kan jag berätta att jag sitter hemma i mitt vardagsrum i Stockholm framför en ganska stökig bokhylla. Och medan jag läser texten så kommer jag också visa bilder från transaktivisten Eva-Lisa Bengtssons arkiv. Nu kör jag. Jag parkerar bilen på gatan in till buxbomshäcken. Det är ovanligt hett för att bara vara början av juni och luften står stilla i det lilla radhusområdet norr om Stockholm. Huset är nedsläckt och ingen öppnar när jag knackar, men jag får syn på någon i trädgården på andra sidan gatan. Jag går fram och frågar om man har sett paret som bor tvärs över på sistone. Mannen som står och snickrar pausar sitt arbete och svarar att han bara vet att farbrorn i huset dog för ett tag sedan. Det tar några sekunder innan jag förstår vad det han säger betyder. Hans rosaröda axlar glänser i solen. Jag mumlar ett tack och någon slags förklaring till vem jag är och går och sätter mig i bilen. Tunna, svidiga tårar rör sig ner över munnen, halsen och magen, genom bilsätet och golvet och dunstar i samma ögonblick som de träffar marken. Jag torkar ansiktet med t-shirten och andas bort darret i benen och bröstkorgen. Innan jag kör hem ringer jag Eva från Golden Ladies och berättar. Vi gör upp om vilka vi ska ringa till idag och bestämmer en tid då vi ska ses. Jag skriver en lapp, lägger den i brevlådan och kör hem. Den som tillsammans med sin fru bott i radhuset sedan mitten av 60-talet är Eva-Lisa Bengtsson, pionjär inom svensk transaktivism,
lesbisk feminist och en av grundarna av Kvinnohuset i Stockholm. 85 år gammal har hon dött och snart också begravts, och än så länge är det bara jag och Eva bland vännerna som vet. Som transkvinna är Eva-Lisa inte ensam om att bli begravd under sitt juridiska mansnamn utan sitt stora queera nätverk. Personer som brutit mot genus- och sexualitetsnormer har inte sällan i och med sin bortgång blivit avskalade sin queera identitet. I Ingeborg Svenssons avhandling Liket i garderoben, bögar, begravningar och 80-talets hiv-epidemi från 2007 visar Svensson hur bögar som insjuknat och dött i AIDS-relaterade sjukdomar fått sin identitet och AIDS-status raderad då den juridiska familjen arrangerat begravningen. I dödsannonserna står föräldrarna som de närmast efterlevande och sörjande uppmanas att skänka pengar till Cancerfonden. Den politiska filosofen och genusteoretikern Judith Butler har i flera verk beskrivit hur maktstrukturer avhumaniserar marginaliserade grupper och vad det får för konsekvenser när det kommer till död och sorg. I avhumaniseringen av till exempel det queera subjektet blir detta också omöjligt att sörja. Svensson beskriver hur bögarna först efter raderandet av bögidentiteten går att sörja av den juridiska familjen. Eva-Lisas begravning under sitt juridiska mansnamn slår också fast vad som har förlorats. En man utan särskilt många vänner. Något annat än det kan alltså inte saknas och sörjas. Konsekvensen av det här kallar Butler för heterosexuell melankoli. Den obearbetade dubbla förlusten, inte bara utav en vän utan även av möjligheten och rätten att sörja. Första gången jag på riktigt sätter mig ner och pratar med Eva-Lisa är 2014 på Huset, RFSLs dåvarande lokaler på Sveavägen i Stockholm. Det är ungefär 2 timmar till Golden Ladies tisdagscafé och hon har sagt att hon vill visa mig någonting. Hon är förberedd. Den svarta portföljen med fotoalbum, mappar och urklipp ligger öppen på bordet och hon börjar ivrigt berätta. Om tidiga minnen av att känna sig mer som flicka än som pojke. Om att inte bli rädd när hon på radion hör om en man som gripits för att ha burit kvinnokläder, utan istället känna hopp om att hon faktiskt inte är ensam. Om hur hon via en insändare i porrtidningen Raff träffar Erika Sjöman och om hur de tillsammans startar Transvestia, Sveriges första klubb för transpersoner 1964. Hon berättar om Spegelsalen, klubblokalen med de stora speglarna som täcker ena kortsidan. Ett eldorado för exhibitionister. Hon berättar om den brokiga skara transpersoner, lesbiska och andra med en uppsjö av fetischer, läggningar och drömmar som frekventerar klubben. Om mannen som är så rädd för att bli tagen av polis men som Eva-Lisa hjälper genom att skjutsa in till stan så att han får gå i damskor en stund. Om det lesbiska paret som känner sig så hemma där och om fotografen Christer Strömholm som en gång till och med fotar Eva-Lisa topless. Om engelskläraren som när han kan åker ut i sin sommarstuga, byter om och sen går ut i sjön medan den vida kjolen breder ut sig på vattenytan som en blomma runt om honom. Och om henne som aldrig vågar prata med någon men som kommer på varje fest ändå. Hon berättar om hur transrörelsen efter något år börjar domineras av så kallade heterosexuella transvestiter som inte välkomnar transsexuella och hur hon därför rör sig bort från den. Hon berättar om läkaren som förklarar att hon inte kan vara transsexuell och lesbisk samtidigt och som därför inte vill ge henne hormoner. Om hennes vän som säljer sex och som ger henne p-piller som gör att hon kan självmedicinera. Hon berättar om Jerry,
Den bestämda men varma butchen som i slutet på 60-talet driver sin damklubb på Folkungagatan, där Eva-Lisa tar sig rollen som dörrvakt och släpper in både lesbiska cis-kvinnor och lesbiska transkvinnor. Hon berättar om RFSL och Timmy, om dramatiska aktioner med lesbisk front, om det hårda arbetet med att starta kvinnohuset på Snickarbacken och om brevet hon får efter nästan 20 års engagemang, där hon först hälsas med sitt juridiska mansnamn och där det sedan meddelas att styrelsen beslutat att transsexuella inte längre är välkomna och att hon därför kan få tillbaka årets medlemsavgift. Hon berättar om de platser där hon exkluderats, men även om platser som fungerat som frizoner. Som kinkklubbarna Lash och Wish, där hon känner sig hemma. Och precis som hos Jerrys tar sig en slags välkomnande roll nära garderoben, där hon kan säga hej till alla och kanske visa den som är där för första gången runt. Om Golden Ladies, där hon, även om det inte pratas om transidentiteter, känner sig välkommen och hur hon varit där i princip varje tisdagskväll i 25 år. Hon visar mig tidningsartiklar och bilder, fantastiska polaroidfoton från fester, demonstrationer och picknickar. Och hon har ett fruktansvärt bra minne. Ofta kan hon med exakthet redogöra för datum, klockslag och väder för olika viktiga händelser inom trans, lesbisk och feministisk historia. Eva-Lisa berättar också att eftersom hon inte kunnat vara öppen med sin könsidentitet inför sin familj, aldrig kunnat leva som kvinna på heltid. När jag frågar om hon kan tänka sig att göra en filmad intervju säger hon först nej, men efter att ha träffats och haft kontinuerlig kontakt under ungefär 2 år och jag har tjatat ungefär lika länge, säger hon till slut ja. Och jag kommer under 2 dagar hemma hos mig lyssna på och filma Eva-Lisa när hon återigen berättar om sitt innehållsrika liv. Efter att ha fått Eva-Lisas död bekräftad av Skatteverket påbörjar jag och Eva arbetet med att höra av oss till hennes vänner. En dödsruna författas och sprids på sociala medier. Till slut får jag också tag i en vän till familjen som berättar att han vet att den han känt som man också haft en annan sida. Men han vet inte något om Eva-Lisas stora betydelse och vänkrets inom queer-communityt. Jag tänker på fotoalbumen och berättar att jag vet att hon haft en del historiskt värdefullt material kopplat till queer-rörelsen och säger att om familjen inte vill behålla det så skulle både jag och stora delar av communityt vara tacksamma över att få förvalta det. Efter ungefär ett halvår berättar Eva-Lisas dotter, som jag nu fått fin kontakt med, att hon lagt de saker hon tror att jag är intresserad av i en hög och att jag kan komma och hämta det. Julia från Eva-Lisas gamla Lash-gäng kör oss tillbaka till radhuset där dottern väntar. Jag skulle bara slängt allting, men vill ni ha det är det ert, säger hon och visar in oss i huset där större delen av hallgolvet tas upp av lådor och påsar staplade på varann. Fortfarande lite rädda för att förlora allt i sista stund stuvar vi in allt i den snart proppfulla bilen. Vi tackar dottern och kör hem till mig i Årsta. Hemma börjar vi gå igenom materialet som tillsammans tar upp ungefär 8 flyttkartonger. Det första Julia hittar är en bunt gulnande brev, adresserade till Eva-Lisa i och med starten av Transvestia. Och första kvällen går åt bara till att läsa igenom dessa vittnesmål om klubben och vad den och Eva-Lisa betytt för så många. Fotoalbumen, som jag var mest orolig för skulle försvinna, ligger kvar i den svarta portföljen. Prydliga pärmar och mappar med föreningsprotokoll, LP-skivor, kassettband, affischer, medlemskort, pins, böcker och ännu mer brev fyller vardagsrumsgolvet. Eva-Lisa har under mer än 50 år omsorgsfullt samlat ett helt fantastiskt arkiv med ett unikt material för svensk transhistoria. Under Pride 2018 arrangerar jag och Eva en minnesstund på RFSL.
På ett litet podie står ett inramat porträtt och ett ljus och vid 17-tiden börjar folk komma. Först Golden Ladies-damerna, sen vänner och andra transaktivister som arbetat med henne i RFSL eller i andra delar av transrörelsen. Ett läderklätt gäng från Lash och Wish kommer och Eva-Lisas vän C skrider in i en röd aftonklänning och regnbågsfärgad gloria. Tillsammans är vi ett stort och brokigt gäng i olika åldrar som sitter i RFSLs nya lokaler i Danvikstull. Vi fikar, håller tal, sjunger och tar en gruppbild. Vi gråter och våra tårar trillar ner bland småkakor och porslin. Fyller sockerskålar och tefat och droppar från de snart genomblöta dukarna ner på golvet i ett stilla smatter. I Svenssons avhandling beskrivs inte bara det våld i fråga om raderande av bögidentitet som många av de juridiska familjerna ägnar sig åt, utan även om det motstånd som sker. Till exempel arrangeras vad Janne Berggren, en av de första bögaktivisterna i Sverige att dö i sviterna av AIDS, refererar till som bögbegravningar. Storstilade, campiga och dramatiska, en hålls till och med på en teater. Ceremonier där bögidentiteten står i centrum. I Melancholy Gender, Refused Identification understryker Judith Butler den kollektiva, offentliga queera sorgens betydelse som motstånd mot den heterosexuella melankolin och tar upp projektet The Names Project Memorial Quilt, där varje tygbit i det gigantiska lapptäcket representerar en person som gått bort i AIDS-relaterade sjukdomar som exempel. På samma sätt kan blommorna som lades på platsen för en för cruisande bögar populär riven pissoar i Göteborg, Act Ups politiska begravningar och den här veckan som avslutas med Transgender Day of Remembrance läsas in i den här traditionen. Dessa publika manifestationer propsar genom att ta plats i det offentliga rummet på en marginaliserad grupps mänsklighet och på dess rätt att sörja. Samtidigt kan de också vara läkande. I manifestationer för gemensam sorg bekräftar vi varandras tårar och gör sorgen verklig och giltig. Under de senaste 2 åren har jag inom ramen för projektet Eva-Lisas monument med hjälp av hennes queera nätverk på olika sätt arbetat med att lyfta fram Eva-Lisas historia. Sommaren 2019 gjorde jag en stadsvandring på Södermalm och en kollektiv läsning av några av breven från arkivet på Moderna museet. Och just nu planerar jag ett jubileum för Klubb Transvestia som faktiskt kommer att hållas i samma byggnad som klubben hade sina fester i på 60-talet. Varje gång vårt queera community samlas för att stadsvandra eller ta del av delar av hennes arkiv bekräftar vi Eva-Lisas liv som värt att minnas och att sörja, och i förlängningen kanske även andra saknade queers. Under en av de sista vandringarna sommaren 2019 började det regna. Jag måste ta i för att överrösta skuren som håller i sig under den dryga 1,5 timmes promenaden. Regnet blandar sig med mina och deltagarnas tårar, förenar sig med rinnande mascara och löser upp intorkad svett. Vätskorna hittar skrevor och dalgångar längs halsar, ryggar och lår, samlas upp i tygskor och sipprar ut på trottoaren där de blandas samman i virvlar och forsar för att till slut strömma ner i körbanan. När vandringen är slut i korsningen Blekingegatan-Östgötagatan vadar vi tillsammans tillbaka mot Götgatan där bilarna tyst glider fram i det glittrande våta. Jag vet inte om Eva-Lisa själv planerat att arkivet skulle hamna någonstans efter hennes bortgång. Jag hittar inga tecken på att hon haft någon sån plan och kanske var det inte heller det viktiga. Kanske var det mest ett sätt att göra sin identitet och sina erfarenheter verkliga för henne själv. I arkivet finns konkreta bevis på vem hon var och vad hon varit med om.
Bland breven, fotorna och protokollen växer en bild fram av en komplex människa, en aktivist, en förälder och en vän. Bevis för ett queert livs erfarenheter. Ett stilla motstånd.